jag ska ner till Karlskrona till min pojkvän. Alltså kör, nu orkar inte jag säga det längre. Jag ska till Karl. Wow. Det har ni väntat på. Här har vi huvudpersonen i den här videon. Det här är alltså mannen, myten, legenden. Like the fire in a cheetah. Like a star about to fall. A fever rush inside me when I see her. Idag ska jag äntligen åka ner till Karlskrona. Och jag ska ha med mig första flyttlassen. Explain what she released. Can't explain what she released when she said. Så till er som inte vet, vi har adopterat en liten liten ragdoll pojke. Han heter Alfons. Like a beat getting stronger. Hej på er och välkomna till en ny video. Okej, jag vet inte riktigt hur jag ska börja det här. Men till er som följer mig på Instagram har nog inte missat att jag och Karl är förlovade. Kärnan, det är så sjukt. Alltså det här är verkligen det jag har gått och drömt om i hela mitt liv. Att förlova mig och sen gifta mig. Det är verkligen det jag alltid har velat. Att det liksom sker nu. Det är helt surrealistiskt. Och ja, ni kan ju tänka er, jag är nog den lyckligaste tjejen på jorden just nu. Jag känner mig helt nykär och så bara glad. Så i den här videon tänkte jag då prata om det här. För att ni har så många frågor som jag tänkte svara på. Och ja, ni ska få se ringen också. Kärnan, jag är så... Alltså jag känner mig så här nervös typ. Men innan, jag vill bara tipsa. Detta blir reklam för mina kollektioner med Naked. Men det är faktiskt så att det finns godbitar kvar att snatcha. Jag sitter idag och bär en blus från mitt tredje dropp. Jag kan visa er lite närmare. Här har vi den. Puffärmar. Helt magisk. Den finns också i en klänning. Och den här finns också i blå. Nu denna sommaren har vi varit iväg lite så här på olika småtrippar här i Sverige. Och nu så friade han då på våran sista lilla tripp vi hade nu innan Karl började jobba och jag började jobba och så. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle svara på lite frågor som jag har samlat ihop från er. Det kommer vara lite inbördesordning för jag har bara så här screenshotat lite här och var. Så jag tycker att vi... sätter igång. Tänker ni gifta er inom snar framtid eller vill ni bara vara förlovade ett tag? Tänker ni att vi vill gifta oss? Helst inom ett år om allt flyter på. Men så vet man ju inte, det kan hända saker som gör att det tar längre tid och så. Men planen är för att vi ska gifta oss. Sen när får vi ju se och hoppas att det går bra. Vad är det för ring? Kan du visa oss närmare? Nu har jag inte mina naglar fixade för att jag filade faktiskt av mina naglar igår för att låta dem vila åtminstone en månad innan jag har nya naglar. Men i alla fall. Här har vi i alla fall ringen. Helt perfekt. Ding ding, den är gulguldig. Jag tycker verkligen inte att den är för mycket men ändå lite fin sådär. Ja, nej det är verkligen precis vad jag vill ha. Blir du barn inom kort med tanke på din tro? Jag har pratat om detta jättemånga gånger. Men alltså det är så att i kristendomen så är det väldigt vanligt att man gifter sig tidigt och att man skaffar barn tidigt. Det är väl någonting jag typ under min uppväxt sett typ som en självklarhet. Att jag gärna vill ha barn för att det är typ så här det jag har vuxit upp med. Men sen så typ när jag har blivit äldre har jag liksom insett så här att nej, det är väl inte riktigt det jag vill just nu. Med barn då. Jag är väldigt tveksam generellt över vad jag känner och vill med barn. Men sen är det helt fine. Jag är bara 19 år. Som det ser ut nu är jag verkligen inte där alls.
Utan jag ser jättemycket fram emot att resa med Carl och så. Och jag ser fram emot att Alfons ska få ett syskon. Och att vi ska flytta. Som vi gör nu i oktober. Så att det är väldigt mycket sånt här som jag är taggad på just nu. Och jag ser mig inte med barn på väldigt, väldigt många år. Om inte alls. Men det får ju tiden utvisa. Jag kanske vill ha en hund någon gång. Eller ha en egen häst. Och då är det typ som ett barn. Så att vi får ju verkligen se. Men som det är just nu så är varken jag eller Carl i det stadiet att vi tänker på barn. Var det gemensamt beslut eller friade Carl? Alltså så här. Det var ju gemensamt att vi ville förlova oss. Men Carl friade ju. Så. För att vi har ju pratat om förlovning innan. Och giftermål innan. Just att det är någonting jag har velat. Så att jag har ju pratat om det och så. Men det var ju Carl som friade och det var han som valde vilken tidpunkt han skulle göra det på. Detta är typ en liknande fråga som förut. Blir det ett bröllop eller förlovat ner bara? Det blir ett bröllop. Men när får vi se. Hur känns det att vara 19 år och förlovad? Så det har känts som en självklarhet för mig. Det är någonting jag verkligen har velat. Och ja, alltså livet känns bara så självklart. Och hela min situation känns så självklart med Carl. För att alltså, det har alltid varit så enkelt med oss, eller vad man ska säga. Vår relation från start har varit så självklar och så enkel. Det har inte varit något sådär problem på det sättet. Och det känns verkligen som att vi var rätt för varandra från start liksom. Jag känner verkligen att jag hittade rätt person på första försöket, eller vad man ska säga. Så för att till er som inte vet, Carl är min första pojkvän. Så det känns ju lite speciellt faktiskt. Är förlovning någonting ni pratat om tillsammans tidigare? Eller kom det som en surprise? Lite samma fråga igen då. Ja, alltså vi har ju pratat om giftermål och förlovning tidigare. Men det var ju en surprise när han skulle göra det. Jag visste inte när han skulle göra det liksom. Hade du någon aning eller var det en chock? Om nu han friade och inte du. Ja, han friade det som sagt. Och ja, det var ju en chock ändå. Alltså jag visste ju ändå lite så här att generellt att det var på gång så att vi har pratat om förlovning och giftermål och sånt här som sagt. Men jag visste ju som sagt inte när han skulle göra det. Och jag hade typ hört honom hinta någon gång om att det är så här, ja men det är ju roligast att göra det ifall det är varmt ute typ. För vi hade pratat om det typ under vintern så här någon gång. Men då tänkte jag liksom så här, ha okej okay, men kanske i sommar om jag har tur. Och sen så sommaren rullade ju på. Hände ingenting. Inget frieri. Och vi åkte ju på våra lilla trippar och vart iväg och sådär. Och så nu när vi var på vår sista tripp, då tänkte jag så här. Nej, men det kanske inte blir det någon sommar då. Men sen då så skedde det ju på den trippen helt enkelt. Hade han valt ringen gick han ner på knä. Jag är ju expert på att hinta saker. Så att tidigare har jag hintat om lite så här vad jag vill ha liksom. Har vi gått förbi någon butik med typ ringar i fönstret och har sagt, åh vad fin. Jag har hintat och varit bra på det, så han visste vad jag ville ha. Och det var precis vad jag ville ha. Och ja, han gick ner på knä. Frågar han dina föräldrar om din hand? Nej, han frågade inte mina föräldrar om min hand så. Jag vet inte, gör man det fortfarande? Det kanske man gör. Jag vet inte, men nej det gjorde han inte, men mina föräldrar har helt godkänt det. De måste säga, inte för att de skulle neka det liksom. Men alltså ni förstår vad jag menar. Hur friade han? Jo, vi var ju då på en trip med en övernattning. Vi var först i Kalmar och var på slottet där. Och gick runt och tittade. Jag tycker sånt är kul. Sen så åkte vi över till Öland. Och det var där vi skulle övernatta på ett hotell med ett spa. Och vi var på Soliden. Gick runt där. Det vill jag gärna göra också. Och sen så åkte vi även till Borgholm. Som är en slottsruin. Alltså det blev 17-3 slott på en dag. Men ja, vi tycker sånt är kul. Och då när vi var då på Borgholm. Så gick vi runt där och tittade. Sen så gick vi liksom uppåt och uppåt i slottet. Och det är typ så att i hörnen på slottet. Så är det typ som ett runt rum. Med liksom stenväggar som går upp. Och sen så är det helt öppet i taket. Och sen så är det liksom så här fönster, eller man ska säga, utåt då. Och så, alltså det var sån fin utsikt. Och nu förstår ni ju att det var där han friade när vi var där. Det var verkligen, det var så fint ställe. Jag vet inte om ni kan föreställa er vad jag menar nu när jag förklarar det. Har ni filmat något? I så fall lägg upp. Och så var det vad gjorde han det och hur gjorde han det, men det har jag sagt. Det blev inte att jag valde att vlogga den trippen just så att det var vår sista. Jag ville bara
var med Carl så. Och det tyckte jag ändå var ett bra beslut, för jag vet inte hur bra det hade varit med en sån vlogg. Jag vet inte, jag hade nog varit så konstig i den vloggen tror jag faktiskt. För att efteråt, alltså man kände sig lite såhär bara typ så här. Men på den kvällen så gick vi ut och åt på en restaurang vid hamnen. Vi gick på en kaj med, alltså det var en så fin himmel. Och det var helt vindstilla och himlen var helt rosa. Och sen så var vi på det lilla spat och badade lite och sådär. Och sen så tog vi även en drink där i baren. Alltså den drinken var det godaste jag druckit alltså. Så gott. Ja, nej men alltså det var verkligen en perfekt dag. Perfekt kväll. Så mysigt var det. Hur ser Karls ring ut? Jo, alltså den, det är samma gul-guldiga färg. Men alltså jag tycker typ inte att den är gul-guldig. Utan den är väldigt, väldigt neutral i det guldiga. Vilket jag gillar, för jag vill inte att det skulle vara för gult liksom. Så att jag är skitnöjd med den färgen. Men Karl har alltså samma färg. Men att den är bredare. Jag tror att han har typ 3 mm. Och sen så är den bara basic, inget speciellt på. Och han är inte heller en sån här smyckeskille. Så att den blev väldigt bra på honom. Väldigt så här plain, simpel så. Men snygg. Varför förlovade ni er när du är så ung? Hela livet kvar. Ja men liksom som min caption som jag skrev på bilden när jag gick ut med förlovningen. When you realize you want to spend the rest of your life with somebody, you want the rest of your life to start as soon as possible. Så det är liksom, som sagt, vårt förhållande har alltid känts så himla självklart. Och känner man liksom att det här är den rätta, det här är den jag vill spendera resten av mitt liv med, varför vänta då? Det är så jag har känt i alla fall. Jag har känt liksom att varför vänta när jag vet att jag har den rätta? Och vad då liksom när jag har hela livet kvar? Men det livet kan ju vi leva med varann. Eller hur? Det är ju inte så att det är någon skillnad på det sättet liksom att gifta sig nu och gifta sig om 10 år. Vi kommer ju fortfarande vara med varandra. Liksom. Alltså, det är väl kul att göra det nu, tänker jag. Tänk vad mycket vi kan erfara tillsammans i livet helt enkelt. Åka på resor, hitta på saker, skaffa en kompis till Alfons. Det kan man göra som gift också. Hur vill ni ha bröllopet? Vigsel i kyrka och så vidare, stor fest med mera. Jo, alltså det här är verkligen någonting som vi typ får tänka på. Tidigare så har jag verkligen inte känt mig sugen på att ha ett bröllop. Jag har känt att jag hellre ville bara göra det borgerligt. Just för att jag är liksom inte riktigt den som vill vara i centrum, och det är inte Karl heller. Vi är liksom inte sugna på ett Jocke och Jonna bröllop liksom. Så här, go big. Stor fest och sånt, det kommer inte ske oavsett om vi har ett bröllop eller ett borgerligt, tror jag. Men det kan ju ändra sig också, vi kanske blir sugna på det. Däremot så har jag blivit lite mer sugen på att kanske ha ett bröllop. Men i så fall väldigt litet, alltså bara med nära och kära liksom. Så att vi får helt enkelt se, vi vet inte riktigt. Det är ingenting vi behöver tänka på just nu. Jag, alltså detta ljuset, det är i alla fall ingenting vi behöver bestämma i denna stund. Vi är väldigt glada över att vara förlovade och ja, vi får tänka ut med bröllop när det börjar närma sig lite mer i så fall. Men I'll let you know vad det blir. Men ja, och detta var allt för denna lilla video. Och tusen tack verkligen för alla gratulationer och all kärlek ni har gett mig. Jag trodde faktiskt att jag skulle få mycket mer hat än vad jag fick. Jag har bara fått några osköna kommentarer. Men huvudsaken är i alla fall att det är mitt liv och jag mår bra i besluten som tas i mitt liv. Och jag är så taggad på framtiden. Tusen tack för att ni kollar på den här videon. Tusen tack för att ni stöttar mig och ger mig så mycket kärlek. Jag blir bladig. Jag ska avsluta innan jag börjar gråta. Ha det så bra. Tusen tack för att ni kollade. Hejdå!